Känns som hans, vi är tillbaka med video. Nej, men nu drar jag fel intro. Men Wille är med, som klart. Idag ska vi fighta Enderdraken. Eller vi får se vad som händer. Men vart är du? Jag ser inte dig. Ja, där. Så vi börjar med att sätta ut ögon. Jag har satt ut sista då, jag vill ha ära. Oh jävlar, det är en för lite. Jag kan inte. Jag satt ut sista, kom igen. Tackar. Hi Piper. Jag är först i, fuck you. Fuck you guys, I'm getting out. Jag har diapix, jag hugger mig. Jaha. Space på bara ta sig den snabba vägen upp. Ja, jag vet, men vad fan. Okej. Det känns ändå bra en väg upp så här då. Jag har space bara försöka skjuta ut de här sakerna. Ja, jag ska bygga mig upp. Ja, så fick den. Jag bygger mig upp. Där uppe är också en. Jag måste hugga lite blocks. Ja, bygger mig upp med inte han. Hugg bara. Du kan slå sönder om man vill, eller kan du bara göra ett hål så jag kan skjuta in en pil där. Oh ja, vad fan? Han skickade en oh jävla vad han tar skada. Han skickade en lila fireball som gjorde en sak på marken och den gör den skada som fan. Du, jag hugger upp här så får ni skjuta den. Ja, jag kan skjuta. Hoppa ner, hoppa ner, hoppa ner. Ja. Hugger upp där. I was killed by the Ender Dragons. Nice, jag fick det. Sköter han? Lol. Alltså jävlar vad Enderdraken är bra. Ja, jag sa ju det då. Det kanske var värt att ta en lite extra. Spaceball, kan du ta med dig pumper? Ja, försök ta med pumper så slipper vi. Vad är det att ta skada av? Nej, Enderman. Fan, jag vet hur man gör. Man bygger bara. Man ställer sig bara under två block hög ställer. Ville? Ville, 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 döda fort, fort, fort. Jag har jättelidlig. Fuck, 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 fuck. Nej, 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 nej. Lock ut. Nej, ett och en halv. Jag måste bygga mig. Nu! It was at this moment that he knew. He fucked up. Nu, yes, nu. Nej, va? Nej, nej! Varför? Nej, RIP 50 levlar, men skit jag. Jag har massa block. Glitcha för mig, bara för laggar. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Aj. Är det bara att man liksom så här kollar ner marken? Är det crosshairet som gör avgörande gå på? Nej, det räcker man så här kolla lite har mer. Har mina saker? Jävlar, nu skickar en sån jävla boll på mig. Jävlar vad andra skada alltså. Jävlar. Ja, där ligger mina saker. Nej, vi sprängde upp den där saken, ja. Ja, jag gjorde det när jag dog. Dan måste få där. Nice. Är det någon med galler? Nej. Det var fan inte många med galler. Åh, här ligger ännu för. Ja, jag fick en. Eller jag fick en till. Ja, nu fick jag en. Mat. Jag dör. Det var lite, tacka. Fast tänk på när du går in i inventory får du inte kolla på en Enderman. Det var så. Nej, jag vet. Jag kollar ner bara. Nej, vill flytta. Du kommer dra jävligt mycket skada. Åh, vad mycket skada den gör. Alltså, om man står i den. Nej, nu har en Enderman efter mig. Fuck off. Jag ska nog bygga ett tak innan. Jag ska ha fönt till något. Alltså, skicka så jävla mycket sådana bollar.
Vill du bygga sista på nice här. Här är sig. Jag bygger ut lite mer. Nej, jag ska nog i region och här. Vill man fick knuffa varandra. Jag bygger ner mig också lite i stället. Nej, men då kan du inte importera in sig. Nej. Nej. Jo, det kan du. Jo, det kan du. Nu fick jag upp någonting. Ja, men så länge ja, där kan ingen gå. Nice. En annan på. Kolla inte på andra animals. Det är så jävla svårt. Man ser vad han får. Nej, det är en kvar där uppe. Ja. Där. Man ser vad han får sitt liv ifrån. Jävlar. Nej, det är den han är i mitten, det är då man ska skjuta han. Jag fick aj, jag råkar tror... kolla på en enderman akta. Nej, spring in. Jag hjälper till med att döda. Nej, kom in. Nej, men han dör in mig. Han dör bara dans och kolla på honom först. Så låt mig döda honom. Så nice. Vänta, får han liv om något annat? Såg du om jag flög upp i luften eller? Nej, han får inte mer liv. Han har skadat lite nu i början. Ja, jag måste regenerera. Vill stå här i mitten och vara beredd på honom. Stå här och beredd på. Nej, jag får fireball. Haka en sån här boll. Spaceboy kollade inte på honom. Okej, stå här bara här och vänta. Oh, jävlar. Jävlar, jag råkar hälla vatten på mig. Vända, hjälp. Jag råkar hälla vatten som fan på mig när han börjar slå. Åh, hela jävla jag är neddrängd. By the way, ni som kollar på videon ville streama, så ni kommer få se andra vinklar som ni kanske har med. Yes. Så ni ser vems vinkel där från i... Ja, någonstans på skärmen. Så, ja. Jag kanske kan klippa upp så att den är så här, skärmen är så här splittad i två. Jag vet inte, så någon fall får jag skicka. Ja, jag får kolla på det. Men eller så bara byter vi post när någon gör någonting nice. Och nu är han i mitten, nu är han i mitten. Spaceboy, kom till min, kom till min. Dör han. Nu, 1.11 på ben. Kolla hur mycket HP han drar, kolla hur enkelt. Det är bara egentligen vänta. Om man bara kollar rakt upp i huvudet i, när han väl flyger. Och sen när han väl kommer tillbaka i så... Akta, pushen. Så nu. Så nu backar vi. Nu, kolla in på en annan man. Kolla in på en annan. Nej! Nej. Ej, den är här nu. Ja, nej, mitt, han är mitt, han är mitt. Kom igen. Vi kanske får han nu den här gången. Vi kanske får han. Men vi kanske. Ja, vad då hoppar du slå. Oh, jävlar vad jag blir knockad. Jävlar. Åh, oh, det var den här potionen. Fortsätt slå. Vi crit. Nästa gång. Ja. Backa. Backa lite. Ja, vi kanske borde hjälpa Space. Nu kommer massa till mig också. Alla står här. Han är död. Man får för jävla mycket ändå. Åh, oh, jävlar, nu kommer det mot. Oh! Någon sweeping edge körde mig. Ville! Men vad? Varför kommer det mer? Det är Space Boy, han kommer mig. Jag har fan en kul rap-video. Det är tre stycken som är... Vi får se. Åh, oh, shit, vad fan? Alltså, hörni. Alltså det är Spaceboy, du får inte kolla på Enderman sen. Det är ju då de blir såhär. Det är jävla era sweeping edge skadar mig också. Okej, okay, han är mitt. Alla rusha. Vad vill du ha nu? Nej, han är mest mig. Ja, jag ska försöka. Han död. Nu får vi han. Kom igen boys, kom igen. Kom igen. Annars kommer jag skjuta. Nej, jag kommer skjuta. Jag kommer gå först. Nej, men... Vänta, dör han inte seriöst. Nej, jag har massa animals. Jävla många animals. Skjuta. Nej, du har inte knuffat dig. Hjälp. Det är fan fall. Sweeping edge släpper som fan. Jävlar. Jo, vänta. Nej, underdrocken i mitten. Jag hjälper till att skjuta. Nej, vi vinner, vi, yes. Men kan du hjälpa mig med Endermansen? Jag dör, Vidde. Ja, jag dör också. Kom. Jag måste bara ta XP'en. Jag har allt för XP'en! YOLO! Oh, jävlar!
Nej, jag dör! Jag kan inte dö! Ingen slår, ingen slår, ingen slår, ingen slår, ingen slår, ingen slår ett enda slag. 29 har jag. 29 XP. Jag fick 29. Jävlar. Nej, Spaceboy, ingen slår, okej? Jävlar, vad nice. Okej, okay. Ej, där är den där portalen. Jag vet. Till Enderman. Ja, jag vet, vi måste fixa det. Okej, ingen kollar på någon Enderman, nu sticker vi tillbaka tycker jag. Och så får vi fixa det där med, ej, ännu mer XP. Ty. 34 lövna fick jag gå tillbaka. Okej, okay, vi måste kolla. Det här är nostalgi. Jag har 34. Okej, okay, vi måste kolla. Jag vet. Men jag måste kolla på den där sen, nostalgi. Tack för att ni kollade. Det kanske inte blir så jättelång video, vi får se. Vi dog kanske där så mycket i början, men ja, det blir bra i allt. Enderdragen är inte jättesvår egentligen. Nej, jag skiter i, jag pallar inte. Det är bara endermänsarna som är svåra. Yes, ja, då har vi fightat enderdraken. Fan vad gött. Så ja, glöm inte likea och glöm inte prenumerera om ni är nya. Och ja, hejdå.